vet ju. Ja, här är, det pågår en vild jakt i Morgonpasset-studion i det att vi har bjudit på Mr. Probes och Waves in Robin Schultz remix, och dessförinnan var det ju West Coast med Lana Del Rey. Jag som är vi jätteglad. Hörde. Ja, och jag också, för jag var ju helt klart den dummaste i gänget. Vi fick ju väldigt fina påskdikter av Louise. Ja, men det ska ju lägga till att när vi kom hit alla tre så var vi lite så här, var är påskgodiset? Ja. Jag är fortfarande så. Ja, men ja, fortsätt. Men sen så kom ju de här dikterna. Ja, och i dikterna så var det alltså dolda små budskap, ja, om vad vi skulle leta någonstans. Och under två låtars tid så gav vi oss ut på små äventyr här. Och ja, jag blev kallad dum i huvudet och aningslös och blind. Någon och fick peta. Du var inte etta och hitta ditt. Jag var visst etta. Du var inte alls etta. Du kom ju springande med vanlig ägg här ju. Men jag kunde inte veta, ja, vad kylen, ja, jag skulle ta. Du sprang på ägg väldigt fort. Ja. Du förstod, det var ett kylskåp du skulle gå till, där fanns ägg. Ja. Två fack kom du in med här och sa, nu har jag hittat ägg. Alltså även att du hittade, liksom, jag hittade ju mitt före du hittade ditt första fel. Ja, men vad var det i ditt ägg? Ja, det var ingenting, men det är inte det, nej, vi pratar om. Nej, vi pratar om vem som hittade det först, och då är det väl noga att vi liksom håller jag oss till fakta. Jag hittade ju ägg. Ja. Jag kunde whatever inte veta att det inte var det jag skulle, ja, okay, nej, precis. Ja. Och det där är svårare när man inte vet riktigt vad man letar efter. Hur som helst, jag har massa godis. Nu ska inte du, ja, ha sån, för att jag kan bjuda dig om du vill lite. Får man ta Ferrari-bilen, eller? Ja, du får eller ta den, för jag, du får den. Jag vill att du ska ha min Ferrari-bil. Men varför var ditt ägg, tack, tomt då, David? Har någon, ja, för att jag gav en tom julklapp till, ja, alla i studion. Och det här i är ett meddelande från redaktionen att vi glömmer inte. Nej, utan det här kommer tillbaks vid nästa kristna högtid. Men som vi ju vet, som vi har fått lära i Morgonpass, jag vet inte om någon av er var med i den sändningen när vi hade brott och straff-grejen, att vi fick, hade var någon expert på det här med brott och straff. Var det Mårten Schultz som var här och pratade? Nej. Han har också varit här någon annan gång. Ja, det var en annan. Ja. Men han sa i alla fall det att det hjälper inte att bli straffad. Nej, just det. Så att du sa ju det att du kommer bara hämnas ännu mer. Mm. Exakt. Jag har inte lärt mig någonting här, utan jag kommer ju bara vilja ge igen ännu med hårdare nästa gång. Mun. Ja. Ja. Det är skitsvårt att prata med kall bil i munnen. Det är ännu värre. Svårt att vara hotfull. Fast det finns ju andra bilar. Ja, gud ja. Ja, det är det. Fast det, ja, det finns ju bilar. Precis, det är ju Ahlgrens bil. Det finns så många bilar, alltså. Ja. Volvo-bilar, riktiga bilar, lastbilar, allt möjligt. Mm. Ja. Nu har vi täckt upp, va? Ja. Mm. Ja. Men det är svårt att bli tagen på allvar då. Ja, det är. Mm. Oavsett vilken bil man har i munnen faktiskt. Mm. Just nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Ska jag spotta ut det här enormt goda godiset som jag har i munnen? Nej, det ska, nej, du inte. Eller ska för att jag, så att jag kan fortsätta för sända radio. Du har ju godisen. Nej, så jag tror det är rätt i förhållningssättet är väl bara låtsas att det är så här jag låter. Att, så här, att man har någon lös grej som glappar i munnen hela tiden. Och sen bara håller man sitt anförande då. Liksom. Ja. Ja, då köper folk det. Det är en krona här inne som håller på och, ja, smattrar fram och tillbaks. Jag föreläser. Ja, skit i det nu. Som har lossnat inne, ja, i huvudet på oss. Sitter och rör sig här, men det är inget konstigt. Nej. Ja. Det är inget konstigt med det. Nej, jag får suga på den här lite, ja, subtilt. Okay. Ja, ska vi... Jag är asglad för att vi fick göra någonting. Ja. Vi fick ju... Det var, alltså, du fick ju ett ner... stort ägg också. Mm. Jag fick ett stort ägg. Alltså, det, jag får ju vuxet liksom nöja mig med mönstret på ägget. Ja. Det var ett fint omslagspapper. Massproducerat mönster. Ja, det där ägget, det sparar du till nästa påsk, va? Det är klart jag gör. Ja. Ska man göra. Gud, jag skäms. Jag gör det. Ja, men det gör väl alla. Är det så? Nej, men det är... Spyr vem använder godis? Man det... Ja, ett år senare. Ja, just det. Nej, men de är de där, förlåt. Men ja. Det är ju insidan i de här som räknas. Sen finns det ju verkligen vackra påskägg också. Ja, men det här med att spara. Mm. Det är aldrig så att jag någonsin har tagit ett gammalt ägg och fyllt det och gett bort det. Jaha, det gör jag jämt. Jag tycker det är tråkigt att handla påskägg och sånt. Så? Jag tycker det är bra att ha. Slänger man inte påskägg när man är klar? Det är ju lite douchigt, ja, kanske. När barn sparar de svinlänge. Samhället har ju lärt oss. Ja. Att göra. Men jag återanvänder. Alltså, det går generation efter generation. Mm. Nej, inte ännu, men det kommer man kanske göra. Det här, de här, ja, ja, men det blir ju retro efter ett tag. Sen, ja, blir ju de fina äggen. Plötsligt. Visst. Mm. Sen springer de runt på Söder allihopa med sådana ägg, ja, på huvudet. Det. Mitt är äldst, vrådan. Mm. Jättekonstig stämning. Ja, men längs Folkungagatan. Ekar längs kvarteren. Mitt är äldst. Ja. Med en lös platt jag i munnen. Jag fick det av min farfar. Mycket sånt också. Man ska, aha, ha personliga historier. Ja. Precis, det är alldeles gult. Det här har gått generation efter generation. Jag har ju legat på fönsterbläck på rörstrands. Statarfingrar som har rört runt här nere. Letar desperat efter någon liten potatis i en näve jord som husbond la i ägget på den tiden.
Och vad jävla var glada de blev då. Det blev de glada på den, för den, på den tiden. Så, ja, vi ska vara släppte de kottarna och sprang in. Ja, sluta leka. Och jobbar man ju på påskafton också, vet du. Det gör ju vi också i och för sig. Så. Ja. Klappar du åt oss? Jaha, Lily Allen, mina damer och herrar, Air Balloon. Alltså en ballong som man då fyllt på ett raffinerat sätt med luft. Det är det hon beskriver. Ja, 3 minuter ungefär av vår tid. 3:45 till att beskriva den här skapelsen. Alltså en fantasi, ett fantasifoster som hon liksom ger, blåsa liv. Jag förstår mig att det är väldigt färgglatt. Ja, påskigt på något vis. Va? Det kan vara alltså bjärta färger i vilken kulör som helst. Ja. Det, fantasin sätter ju inga gränser på det viset. Det tycker jag är fantastiskt. Och det är fint att det är en liten korg under. Ja, att man kan sväva med där. Och så trist då att det är luftigt så man ramlar ner från bordsskivan bara och dunkar golvet och kanske avlider eller blir svårt invalidiserad. Då. För att man börjar ha helium eller något som är lättare än luft för att kunna stiga. Man ska stiga inte så här hållit på att blåsa upp den själv. Alternativet är ju att ha en air balloon, alltså en ballong med luft, fast i ett element som är då mycket, mycket tyngre än luft. Alltså till exempel om vi byter ut all luft mot bly. Ja,
Då räcker ju vanlig kall luft. Ja. Då slipper vi ju de här, den här farliga brännmaskinerna under luftballongen som just många gånger kan bränna upp hela ballongen. Vilket är farligt egentligen för alla involverade. Vänta nu. Men jag har ingen statistik på det här. Nej. Det kanske bara jo, är... Det, har hänt, absolut. Det är ju bara en vanlig skräck. Du har såna barnskräck. Ja. Oh, det är sant. Det händer nog inte. För jag tror inte att ballongföraren eldar så mycket när ballongen väl kraschar, så att säga, att han tok eldar på och hoppas att den ska lyfta igen. Men har ni också en bild av att den här korgen man sitter i, att den liksom är lite sådär så att man kan liksom sticka ut över och eventuellt ramla av? Ja, men det är klart man kan, eller? Du menar när man håller på och planterar om sina pelargoner i balkonglådan där, precis som man har hängt på kanten av just det. Den korgen. Och så hänger man sig över. Och så ska man... Alltså jag menar i luftballong. Ja, ja, jag också. Ja, okej. Okay. Men vilka pelargoner? Nej, jag hade tänkt att det, man kan ju plantera, liksom ha balkonglådor utanpå den här. Ja, vad fint! Ja. Det... Som sagt, fantasin sätter ju inga gränser. Ja. Utan nej, vad sjuk jag var då. Som, liksom, vi som har spånat iväg på konstiga spår hela morgonen. Nej, men det var bra. Att jag tyckte att där gick min gräns. balkonglådor. Nej. Men hur mycket... Alltså händer det alldeles för lite ballongolyckor, tänker jag? Nej, men så kan man väl alltså, inte börja med. Jo, det kan man. Det låter som att jag önskar mer. Men jag tänker att för riskerna så är det ju förvånansvärt. Jag bodde under en period precis där ballongerna i Stockholm, ett av de här ställena där de lyfte ifrån. Så här, helt Gärdet. Tiden. Precis, så heter det stället. Det finns många andra fina ställen där ballongen kan lyfta ifrån. Och då så hörde man ju, man kanske såg på tv något, så hör man så här... Som en ond ande som kom in i den. Man bara, vem var det? En spök. Ett spök, skrek man. Så sprang ut på balkongen och då kom ju en lågt flygande ballong och en kar, oftast var det, som hängde i ett sånt här, i en sån här eldningshandtag. Och bara liksom, han insåg att nu kraschar ner i bostadsområdet. Och eldar de på så mycket de kan. Ballongförarnas motsvarighet till burna lite. Ja, det kan det nog vara. Hänga så. Att göra lite Jag ser donuts. Ju dem mer där jag bor. Alltså, och jag har en sån fantastisk utsikt där, va? Mm-hmm. Då kommer de här ballongerna, när det inte är någon fara att de ska krascha, så är de liksom spridda över himlen i olika färger. Som att det bara är till för att pynta för mig. Ja. Jag tar det personligt, det gör jag när de kommer där. Ja, oj, just vad det. Fint. Och det, jag hör ju inte de här ljuden heller. Alltså, nej, just det. För då är de högt upp och långt bort. Och sådär. Ja. Vad skönt. Nej, men det är ju ändå borde ske ofta. Alltså det är svårt att röra sig i luft upp och ner. De använder strömmar och det är kall luft där. Och sådär. De har råkoll på... Vi borde bjuda hit en ballongförare, tycker jag. Ja, nej, för jag vet inte. Kommer en, kommer alla. Det har man ju lärt sig. Eller hur? Det är alltid så. Man har aldrig sett en bara, åh, nu kommer de. Nu kommer alltid det gäng. Det orkar inte mer. Nej, men snälla, vad kul. Ja. Och så kanske vi får lov att följa med. Nej, på det gör inte jag. Det gör faktiskt inte jag heller. Jag fick en sån en gång och gav bort den. Raskt. Ja. Men vad då? Kan du inte men bara... Men du är ju flygare, så det är ju inte så konstigt. Ja, just det. Just det. Ja, precis. Men har det alla grejer i luften? Fast jag ska säga det, just nu ska jag hellre flyga luftballong än att flyga ett flygplan. Är det så? Sjukt nog. Ja, för det är bara höjdskräck liksom. Och det flygplansrädslan är ju något annat. Ögonvitsmassan blir enorm här, börjar vi prata om det hos er. Blod. Jag känner sån enorm sympati för det. Jag vet hur det är. Jag fick ju det för stand-up ett tag alltså. Ja, samma. Ja, exakt, samma sån hittepå. Alltså, som det ju faktiskt ja, det är. Ja, helt det. Ologiskt bara. Ja. Alltså att jag blev sån när folk bara stand-up. Jag bara, att jag blev rädd för ordet. Tramsigt, va? Det är ju inte bara hit. Nej, det är inte tramsigt. Men det är ju svårhanterat kanske. Men det löste ju du sen. Ja. Det gjorde du ju bara. Ja. Och det kanske är så du skulle hantera ett ballongsituationen. Det är det jag inte vill höra, ser du. Nej, och du behöver inte det heller. Nej. Klara dig inte. Jag behöver inte åka någonstans. Allt finns ju där jag finns. Mm. Ja, det är sant. Påskägg och... kollegor. Ja, jag är så lycklig för det här påskägget så att jag alltså också det här med att det liksom att bli lurad och så himla mycket bara nej jag har inget. Jo, det hade det du. Så lurigt. Ja, vi är fortfarande chockade faktiskt.
så plötsligt den tar slut den där. Har vi alltid sagt om Rebecca och Fionas Holler i Morgonpass till Petra. Nu är Jonathan Unge liksom på plats, sitter där, han rycker i lurarna så hemtamt. 7 minuter tidig. Ja, det får man säga. Hur mår du? Hostar en servett. Jag är lite förkyld faktiskt. Det är du. Och jag har ett munsår som vägrar släppa. Jaha. Ja, får se. Det är inte på munnen antar jag, men... En vårblåsa kanske. Var lite. Ja, det svider. Ja. Något enormt. Har du haft en stress imorgon eller? Eftersom vi hörde att du trodde att du skulle vara här 8. Ja, först var det stressigt. Sen blev du jättelugnt. Jag hade en massa dödtid. Det där är skönt. Men har man det dödtid när man har skrikande barn i bakgrunden? Ja, man kan sätta på... Ignoransen, man kan bara ignorera. På, vad heter det? Paddan. Jaha, okej. Inte min padda, min farmors padda. Alltså min mammas padda. Jaha. Hennes farmors padda. Din mammas farmor. Har gått generation. Det är hans barns farmor. Hans barns farmor. Generationspaddan. Det är någon som har huvud på skaft. Ja. Ja, och då tystnar det och så infinner sig ett lugn. Ja. Så att du har ändå liksom varit stressig, lugn och nu är du här. Vi kollade på Nor. Ja. Mm-hmm. På paddan? Nej, ja, fast i form av en mus. Jaha. Mus på paddan. Nor spelar ju tillsammans med Samuel Fröler ibland. Just det. De har ju lite Samuel trakt. Fröler. Är ugglan och ja. Pratar helt vanligt så här: hej, jag är en uggla. Själv så har jag gjort det. Jag är ju även duvan som dyker upp. Va? Den är du riktigt? Ja, det är jag. Ja. Men du gör ju faktiskt en röst. Tack. Och bra. Man, ja. Det är Nor, men man förstår också att det är... Är den här väldigt ljusa musrösten? Mm. Ja. Ja. Ja, men den känner jag igen. Man hör den. Får vi ett smakprov? Det har gjort en för det är ändå spel. För Samuel Fröl är ju bara skärgårdsdoktorn som vägrar anstränga sig. Ugglan. Man ser hur ugglan sitter i så här skärgårdströja. Så här tjockt sticker. Men det är typ den. Ugglan kommer så bara, okej, Mo har tappat bort sin ballong. Men det är en svår roll också, för den är ganska blek. Ja. Ugglan. Ja. Annars medans, är ugglan vad heter det musen? Mo. Medan Mo är på något sätt liksom, färgstark. Framförallt så är väl den som har till sitt hjärta. Mm-hmm. För att den är söt och är väldigt minst. Snäll. Och ja, minst och väldigt snäll. Och har ingen riktig könsidentitet. Nej, heller, att man nej. Vet inte riktigt. Bara könsöt. Ja. Mm-hmm. bästa könet. Ja, får man ju säga. Ja. Simone de Beauvoirs andra bok som kom sen. Och så finns det ju Katta-katt, va? Katta-hatt, ja. Katta-hatt. Mm. Mm. Ja. Det är hon, den där lite tråkiga katten som är den här liksom... Mm. Nej, nu ska alla vara sams. Så sa man, nej, vi bråkar, annars blir det ingen... En moralkatt, eller? Ja. Ja. Jantekatten. Så finns det någon som heter typ Dogobert, ungefär. Ja, just det, den ungefär, onda. Som är liksom den onda hunden, som är... Som är lite av en trick. Han är lite ont. Han är liksom lite som en trickster. Alltså som Loke, eller som... The Coyote i de indianska sagorna, nordamerikanska indianska. Alltså, men han är ju en grävling. Hunden är ju den snälle. Alltså den lite busiga killen, men som ändå är liksom snäll. Det... Som är en grävling som är ond. Jaha, som är ännu ondare. Nej, har du inte hängt med, Jonathan? Men det är väl alltid han så här som väl låtsas som förstör, saker. Ja, och förstör leken för alla. Han är en grävling. Just det, en grävling. Mm. Ja, det är ondaste. Ja, tagit allas grejer och förstört dem. Ha, ha, ha. Det är ju inte kul. Nej. Men jag tycker inte om när andra har kul. Alltså, väldigt typiskt grävling. Sen kommer Katte-katt då. Mm. Och så kommer hon bara, sluta, min ballong är från mig. Men lämna tillbaks ballongen. Ja. Skriker man då, skriker du i soffan. Ja. Ge mig ballongen. Det är hennes ballong. Men det är ju tydligt när man kan ställa sig på den rätta sidan också. Det är skönt. Mm. Men snälla. Du vet ju, Jonathan. Efter många år på Sveriges Radio, vet du hur mycket ljud de här tar upp och från vilket avstånd? Allt ljud. Vi tar en låt så får snyta oss. Här så glad jag ser dig, Jonathan. Harkla ur oss ordentligt här så snackar vi vidare. Fram till 11 kör vi idag, har vi sagt.
Kent som säger det, La Belle Époque. Det här är P3 Sveriges Radio och vi älskar ny musik. Nu blir det ekonyheter. Klockan är 9 här i Ekot. Regeringen vill skrota avskrivningen av studielånet när man fyller 67 år. Det är en regel som varje år har gynnat drygt 20 000 personer. Regeringen behöver pengar för att täcka underskottet i statsfinanserna. Därför ville man sänka studiebidraget med 300 kronor. Ett förslag som man snabbt tvingades ta tillbaka. Däremot blev andra delar av förslaget kvar. De berör de som redan betalar av på lånet och är tänkta att dra in 350 miljoner till statskassan. Förslagen går ut på följande. De som tar studielån från och med nästa år kommer att fortsätta att betala tillbaka även efter att de fyllt 67. Och flera avgifter höjs. Till exempel påminnelseavgiften. Den höjs från 200 till 450 kronor. Finansminister Anders Borg förklarar höjningen så här. Idag är vi i ett läge där alla reformer ska finansieras krona för krona och då måste vi pröva olika vägar att göra det. Erik Arroy, ordförande för Sveriges förenade studenter, är kritisk mot förslagen. Jag uppfattar att det ligger i linje med den skuldsättningspolitik som regeringen för genom att man höjer studielånet med så pass mycket pengar och det totala skuldbeloppet för studenter med ganska mycket. Erik Arroy, reporter Ivan Garcia. Kaptenen på färjan som sjönk utanför Sydkorea i onsdags har nu förklarat varför han väntade så länge med att låta evakuera fartyget. Orsaken var starka strömmar, kallt vatten och att inga andra båtar fanns i närheten, säger kaptenen, som gripits bland annat misstänkt för vårdslöshet och för att övergivit människor i nöd. I Nigeria håller den islamistiska gruppen Boko Haram fortfarande 85 skolflickor fångna efter räden mot en skola i nordöstra Nigeria i måndags. De övriga 44 har lyckats fly, uppger delstaten Bornos skolchef. USA skjuter upp beslutet igen om den kontroversiella oljeledningen Keystone XL som är tänkt att transportera olja från Kanada till raffinaderierna i Texas. Amerikanska UD meddelar att 8 federala myndigheter fått förlängd tid för yttrande över ledningen. Det har varit skottlossning i Göteborg igen i natt. En eller flera gärningsmän sköt ett eller flera skott genom fönstret till en lägenhet i Västra Frölunda. Ingen av personerna i lägenheten skadades. Ingen har gripits misstänkt för dådet. Så kan vi glädja oss åt riktigt fint påskaftonsväder idag på många håll i landet. Götaland, Svealand och sydligaste Norrland får mest soligt och morgondimman som legat tät på sina håll lättar ganska snabbt. Mellersta och norra Norrland får lite mer varierande molnighet men även en del sol. Fjällkedjan får mest mulet och byar av regn eller snö. 12-18 grader i söder, 8-13 i norr, lägre i fjällen. Ekot. Gunilla Hansen-Bering. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.